Anders tycker om att åka skidor. Först fick han hjälp att hålla balansen, så övade vi i en och en halv vinter. Nu åker han obehindrat i stort sett överallt, både i skog, backe och bana. Här är Anders och hans brorsa Lasse. På sommaren brukar vi vara nere på Nästorp. Det är vårt landställe nere i Sörmland. Sofia. Lasse. Och Anders hoppar studsmatta. Anders gillar att ro, både med gummijolle och vanlig roddbåt. Paddla kajak är en bra övning, bland annat för balanssinnet. Anders har hittat en bävig nagbit som han vill ha med sig. Men det är svårt att paddla med kajaken när det är lite motvind och inne i alla snår och man åker på allting. Anders, du kan inte komma längre fram. Nu är trädet i vägen. Nu får du byta vinkel. Du får byta vinkel. Du får paddla in på något annat sätt. Du får backa, tror jag. Framåt. Och ibland kan man ju bli lite trött. Och då får man ju bli boxerad. Anders har äntligen lärt sig simma. Vattenlekar, det är favorit. Bomben! Vi fiskar kräftor på landet. Det är roligt och spännande. Och så ska de kokas förstås. Vi har en motorbåt på landet. Att fiska med kastspö, det är en utmaning. Och abborrarna, de är goa. Anders tycker om att vara i köket. Han lagar mat, både nu och då. Han går på friidrott och förut gick han på bolllek. Han gillar att cykla. Här är han på sin nya fina cykel.
När Anders var liten blev han nedsprungen av två hundar. Det var obehagligt. Nu går vi ut med andras hundar. Det här är Mella. Och det här, det är grannens hund Vasco. Anders gillar att snickra. Här är han med morfar. De håller på att göra i ordningen fågelholk. Mormor är den som har varit bäst på att hjälpa Anders att lära sig läsa. Det kan han nästan nu. Han kan två olika sorters patienser. Den här lägger han helt själv. Här kommer en kort presentation av dem som betyder mycket för Anders. Mormor. Morfar. Otti. Maja. Sofia. Stina. Pappa Matti. Lasse som inte vill vara med på bild.